Nej, det där är typiska, ja, men typiska som nyheter som kommer i en valstressig period. Budgetarbetet fortgår precis som vi planerat det. Det innebär ju att vi är förberedda för att fortsätta. Men det innebär ju också att Socialdemokraterna och Miljöpartiet går inte till val på exakt samma politik. Man ska veta att en röst på Miljöpartiet gör faktiskt skillnad. Desto starkare vi blir, desto mer miljöpolitik blir det också. Medan de förstärkningar av miljöbudgeten är faktiskt fördubblade de senaste 4 åren som vi fått till. De hade inte kommit där utan Miljöpartiet. Det har ju inte varit för att Socialdemokraterna varit snälla, utan det har varit för att vi förhandlat hårt och fått till förändring. Så kommer det nog fortsätta vara.